Välkomna till Trek World I Malmö och här visar vi upp lite nya mountainbikes. Och först ut är våran nya Top Fuel. Den här cykeln släpptes egentligen I våras men fortfarande räknas som en nyhet inför 2020. Och det som skiljer 2019 års Top Fuel mot 2020 års Top Fuel är ju först och främst längre slaglängd fram med 120 mm, längre slaglängd bak med 115 mm. Även en hel del geometriförändringar såsom en flackare gaffelvinkel och även flyttat lite länkage I baksvingen. Vi har vänt bakdämparen upp och ner för att styva upp hela konstruktionen. Och det vill säga att vi inte har någon full floater-funktion längre utan dämparen fäster direkt I diagonalröret. Vår minolink är även flyttad från den här länken och sitter numera direkt I det övre dämparfästet. Main pivot som tidigare satt ungefär mitt på sadelröret har vi flyttat till en bra bit framför V-partiet för att öka trampeffektiviteten. Så allt som allt en väldigt effektiv och racing men fortfarande väldigt förlåtande cross-country-cykel. Perfekt för tekniska exerbanor och långa stökiga långlopp. Suveränt. Och likaså dropper post på samtliga modeller. Och vidare sen till våran Fuel EX. Det är ju vårt 15:e år som vi har Fuel EX:en I våran lineup och den blir ju bara bättre och bättre och modernare. Årets Fuel EX har vi utrustat med en 140 mm framgaffel istället för 130 och att den behåller 130 mm bak till. Även flackat ut gaffelvinkeln även här. Vi har förlängt överröret med någonstans mellan 10 till 20 mm beroende på ramstorlek. Liksom toppfjolen har vi även fäst bakdämparen direkt I ramen för att ge den en styvare konstruktion. Och även då alla kolfibermodeller har då kolfiber I både sittstag och kedjestag. Nytt för I år, även en liten lucka där man kan förvara sina verktyg, extra slang eller ja, ett par badbyxor, vad man nu känner för att ha med sig på sin cykeltur. Enkel manövrering, man låser enkelt med en spak med ett klick. Annars behåller den ju många fina funktioner som Fuel EX har haft tidigare, med ett rakt fint diagonalrör för ökad styvhet och knockblock för att inte gaffelkronan ska slå I ramen.